finns det yta för Leo Bengtsson som får med sig bollen bra i första läget också. Leo Bengtsson gör 1-0 för Häcken i den sjätte minuten. Nej, om man pratar om att man inte vill ha en tuff start i någon match så vill man väl i alla fall inte där borta mot Häcken. Vi vet vad Häcken kan göra när de får första målet. Vi såg dem mot Elfsborg hemma senast. Ett såklart väldigt fint anfall från Häcken här med missar lite i mitten, men Josef gör en perfekt passning och löpningen är klockren. Det han gör väldigt bra också, Leo Bengtsson, att han springer in framför försvararen, vilket gör att försvararen har egentligen ingen chans att försvara längre. Det är antingen en straff eller ett friläge för Häcken. Han väljer att släppa han. Avslutet är det inget fel på. Men just det han gör här när han tar steget in framför försvararen gör att T har inte en chans att komma i kappan utan och möjligtvis fälla honom. Vänder det läget här i Randust nu. Tar sig förbi Karlsson in till skottläge kanske. Block från Larsson. Irandust igen. Oj, nu är det igen. Spelat igen. Bengtsson tar ju positionen och en passning. Jasim som vänds ut ur straffområdet. Men nu är det många där framför. Oj, där är Jasim och här är det 2-0 för BK Häcken. När AIK-försvaret inte får undan bollen. Tätt, tätt framför mål. Ja, det är återigen ett fint anfall av Häcken såklart, men det blir ju som sagt väldigt mycket man-man från AIK. När man missar så blir det mål. Bra löpning på kanten här av Jasim. Ett fint nummer av Irandust återigen och hans fina vänsterfot när han snurrar upp AIK-spelarna här. Får in ett perfekt inspelsnät inåt bakåt, sen har såklart Häcken lite flyt att returen kommer ut till dem igen. Men de är väldigt mycket spelare inne i boxen. Vi sa det tidigt, de är 3-3 där inne. Här ser vi återigen att de är väldigt många längst inne. Framför Hågård. Friberg kommer in. Sent som tredje kille och här kommer Häcken. Jasim spelar lite konstigt. Irandust skjuter just utanför. Vi såg att det var ett läge för just tanken. Stan går direkt in, blir avväpnad. Jasim hade Josef. Det kommer löpningar även på bort. Polo. En slags motläggsskott. Häcken vill ha hörna men får inte det. Som när fram med den passningen. Men inte hela vägen. Här kommer istället Josef med bra driv i steget. Laddar för sitt andra i matchen men får inte genom skott. Lyftningen har mycket framåt rörelse och det är Leonard Sota som gör 3-0 för Häcken. Ja, vi har pratat om Irandust mycket här idag. Hans känsliga vänsterfot. Här visar han återigen hur viktig den är på en fast situation. Och den servern är perfekt slagen in. Och det är bara för Sota och sätta dit foten. Jasim tar iväg. Skakar av sig markeringen också. Ahmed Jasim på Haugård som är snabbt upp och fångar retur. Haugård står i vägen, lämnar returen rakt ut. Och det är 4-0 för Häcken. Gustav Nilsson utbytt i startelvan mot Josef. Får komma in och göra avtryck i den här matchen också. Vi ser Jasim som jag tycker har gjort en stor match. Bra drag, ett bra skott som dock Haugård inte ska släppa den returen på rakt ut i banan. Gustav Nilsson kommer löpande bakifrån. Det är klart att det är en väldigt olycklig retur och han gör inga misstag därifrån.